Hej och välkommen till det här fjärde webbseminariet i kursen Viltanpassad skogsskötsel som ges av Skogforsk i samarbete med Landsbygdsprogrammet. Jag heter som vanligt Märta Wallgren och jobbar som viltforskare på Skogforsk. Och idag har jag bjudit in Emily Fredriksson som gäst. Hej och välkommen. Tack. Och du jobbar vanligtvis på? Sveriges lantbruksuniversitet, där jag är doktorand. Just det. På institutionen Vilt, fisk och miljö. Just det. Och du håller på med ett väldigt spännande doktorandprojekt som jag skulle gärna vilja höra lite mer om. Ja, men jag tittar på effekter på skogsbrand på både biodiversitet och på klövviltsbete. Och skogsbränder, det är ju ett ämne som känns väldigt aktuellt. 2018 så var det många stora bränder. Det var ungefär 25 000 hektar skogsmark som brann i Sverige. Några år innan dess hade vi den stora Västmanlandsbranden. Är det så att skogsbränder ökar? Ja, det verkar ju absolut finnas en sån trend, både i Sverige och globalt, att vi får varmare somrar med lägre nederbörd, högre temperaturer. Så det ser absolut som att klimatförändringarna kan vara anledningen till det. Om man skulle gå tillbaka då till långt innan modern tid, vad skulle naturlig brandfrekvens vara i skogen då? Ja, naturligt så brinner det absolut mer i skogen än vad det gör nu, eftersom att vi har en väldigt effektiv metod för att släcka bränder i Sverige, så har vi mycket lägre arealer som brinner än vad det skulle göra naturligt. För det är liksom den största naturliga störningen i våran boreala skog är skogsbränder. Just det. Men skillnaden är då att de kanske skulle starta mer sällan, men det skulle brinna, och då skulle det kanske blixtnedslag som skulle vara orsaken, men då skulle det brinna mycket större arealer. Ja, och nu har vi bytt ut den störningen lite grann mot kalavverkning då, som till viss del har samma effekt med att det öppnar skogen och startar om successionen. Mm. Precis, så att under en omloppskedja på 100 år ungefär, då kan man säga att i princip all skogsmark skulle brinna någon gång under den tiden. Ja, eller eventuellt, vi har ju också vindfällningar som är också en storskalig störning. Precis. Men nu har vi ersatt det med, som du säger, med avverkningar. Mm. Och de liknar ju varandra på vissa sätt men inte på andra. Och då får vi också negativa effekter på arter som är beroende av de här speciella effekterna som branden har. Mm. Som är antingen helt beroende av det eller gynnas av det. Just så, det. Så vi ser ju en negativ effekt på biodiversitet med den här minskade brand, både arean och frekvensen. Finns det bränder som startas avsiktligt av människan? Ja, som ett liksom sätt att minska de här negativa effekterna så gör man också naturvårdsbränningar där målet är att gynna arter som är beroende av brand. De kan man göra, både länsstyrelser och skogsbolag gör dem som en del av sin FSC-certifiering till exempel. För det är ju så att om man är en större skogsägare, man har mer än 5 000 hektar, då är man, och man är FSC-certifierad, då är man förbunden att bränna en del av sin skogsmark varje år. Okej, men då tänkte jag att vi skulle komma in lite mer på den här spännande delen om viltbete. Ja, precis. Som då är en del av ditt doktorandprojekt. Vart någonstans håller du till i den här studien? Ja, jag håller på att jämföra såna här, både naturvårdsbränder och naturliga bränder i Norrbotten. Så det är 12 år gamla bränder som jag har varit ute och mätt på. Mm. Där vi har också kontrollområden som är inte brända. Mm. Och vi kan se en sån brand där man både har hög trämortalitet, så många träd dör, men det också skapas mycket foder liksom under vegetationen, mycket lövträd. Jämför, ja, för det är lövuppslag som kommer upp här. Precis. Mycket, ja. Och sen kan vi jämföra det med kontrollområdet där det inte är bränt, där vi då istället har väldigt mycket mindre lövuppslag och en mindre träd. Träden lever fortfarande. Mm, just det. Precis. Men man ser ju också en skillnad i, det finns väldigt mycket blåbärsris i den här obrända skogen. Mm. Och blåbärsris är ju också en viktig foderkomponent. Är det så att blåbärsris kan missgynnas av bränder? Av väldigt intensiva bränder så har man sett att om det brinner upp för mycket av humusen och jorden så missgynnar man blåbärna. Men de är anpassade till markbränder också. Så vi kan ju se många sådana här aspekter av våran skog, att den är anpassad för brand. Mm. Och blåbärsriset kommer ju tillbaka sen. Exakt. På sikt. Så man får ju en succession av olika foderarter eller växter och djur och sådär. Mm.
Jaha, ja, det är jätteintressant. Men de här mätningarna som ni har gjort då på foder, ser ni några resultat? Ja, precis. Vi har ju mätt då både fodermängd och spillningshögar och betes som toppskottsbete och sidoskottsbete och såna här saker. Mm. Och det är någonting som jag håller på att analysera just nu och jobba med. Så det, vi har några preliminära resultat som jag tänkte visa. Och på den här grafen så kan man se skillnaden mellan kontrollen, naturvårdsbranden och branden i fodermängd. Det är summan av sidoskott som jag visar här. Och kan du bara nämna vilka foderarter det är då som ingår i de här staplarna? Ja, precis. Då är det asp, bårt och glasbjörk, sälg, rönn och tall som vi har mätt. Och man kan se att naturvårdsbränningen och kontrollen liknar varandra i mängden foder, men det skiljer sig lite vilka arter som är där. Så vi får in lite fler lövträd. För kontrollen är det obrända då? Precis. Ja. Medan i den naturliga branden så får vi både ökad mängd foder, men vi får också in fler arter, så vi har fler lövträd, mer tall också till exempel. Ja, det är väldigt stor skillnad i fodermängden. Men det är ju intressant att man ser inte så stor skillnad i fodertillgången då i den här naturvårdsbränningen jämfört med den obrända kontrollen. Nej. Men däremot ser man en skillnad i att det har blivit fler foderarter. Men skillnaden mellan naturvårdsbränningen och den naturliga branden, eller den naturliga branden, den är ju väldigt stor i fodermängd. Vad beror det på att det blir så stor skillnad? Vi tror att det kan bero på alltså hur, man ser ju det när man är ute också, att en naturlig brand är oftast av högre intensitet, oftast större arealer. Så det skapas ju också mer foder och det, eftersom att det inte dödar lika många träd än naturvårdsbränning, så får man inte den här öppningen med ljusinsläpp och regeneration eller just det, som man får i en naturlig brand. Så det är väl en del av det i alla fall, tror vi. Mm. Men har ni sett då att det här har gett effekt i form av att det kommer mera älg till de här brända områdena? För det är älg som finns där uppe i huvudsak. Ja, precis. Ja. Jo, men vi räknade också spillningshögar och då kan vi se i det här landskapet som är mer brukat, eftersom att vi hade bränder i lite olika sorters landskap. Men i det brukade landskapet då kan vi se mycket större, mycket högre mängd spillningshögar just i brandområdet jämfört med både kontrollen och naturvårdsbränder. Just det, de dras dit helt enkelt. Det finns precis mycket att äta. Mm. De kan känna av de här skillnaderna mellan olika skogar, bränd och obrända. Ja, precis. Och det ser man ju när man är ute på de här områdena också, att det är tydliga skillnader. I fodermängd, ja. Just det. Skulle du säga att det här är en metod då som är relevant för skogsbruket att använda sig av när man jobbar med viltanpassad skötsel? Både ja och nej. Det är ju, eftersom att det är så pass små arealer som faktiskt brinner, om man tittar på hela den produktiva skogsarealen i Sverige, så är det väl kanske inte det på det sättet att det kanske inte har så stor effekt. Men det, precis, nationellt sett så ger det kanske inte så. Ja. Men eftersom att det verkar skapa foder så kan det vara en bra foderskapande till åtgärd. Och man kan också få många positiva effekter på varann, eftersom att naturvårdsbränder eller naturliga bränder skapar högre värden för biodiversitet till exempel. Så kan man ju få win-win-situationer. Just det. Precis, och vi såg också på din graf att det blev en större diversitet av foderarter. Och eftersom de här djuren vill blanda sin föda så är det ju inte bara fodermängden utan också variationen på foder som lockar dem. Så att det kan ju helt enkelt vara så att det ger också, även om det är lokalt, så ger det också en bra kvalitet, en bra sammansättning av olika foderarter. Ja, precis. Så att jag kan tänka mig att det här utnyttjas mycket av klövvilt. Och sen vet vi inte riktigt heller hur det här kommer förändras nu. Om vi får mer och mer naturliga bränder, om vi får varmare temperaturer och torrare somrar, så kan det också möjligtvis få en större effekt i framtiden också. Ja, men precis. Men som vi ser så beror det också på hur man utför de här naturvårdsbränderna. Så vill vi ha högre foderproduktion så kanske vi måste efterlikna en naturlig brand till högre utsträckning. Också. Vi måste våga ta ut svängarna och bränna lite hårdare kanske. Ja, men då får vi tacka dig så mycket för att du kom hit och berättade om det här spännande projektet. Och har ni frågor kring seminariet så får ni som vanligt gärna ställa dem i kommentarsfältet nedanför bildrutan. Tack och hej!